Detta händer på stopptid på Vångavallen i Trelleborg. Den här långbollen hamnar efter lite turbulens hos John Guidetti på högerkanten som är iskall när han hittar Olof Guterstam mitt framför målet. Brommapojkarna gör segermålet mot Trelleborg på bortaplan i 4 minuters stopptid. Guidetti väljer att passa och Guterstam inhoppar den på rätt plats.